Fredag. Ja. Ja, det kör vi idag. Det är så härligt med fredag. Arbetsdagen är snart slut. Det innebär att man... Då får man dricka sprit. Ja, det gör inte jag. Nej, då gör man inte det. Då dricker man soda. Grönt te. Ja, jag är en sån kille. Kaustiksoda. Ja. Klorin annars är... Ja, bränner. Jaha, kul. Välkomna allihopa. Framförallt då välkommen igen då till Roger Sahlström som den här detta avsnitt har uppgraderats till gäst. Jag är hedrad. Ja. Djupt hedrad. Välkommen, välkommen. Tack, tack. För er som missade det så har Roger varit vikarie förra avsnittet i onsdags. Och det gick så bra tyckte vi så att han får vara gäst nu. Bra, kul. Välkommen Dick Eriksson. Tackar. Redaktör, Samtiden. Japp. Ansvarig för detta. Ansvarig utgivare, ytterst ja, just ansvarig det. För precis, vad vi säger. Så det är du som ansvarar för allt jag säger nu. Ja. Nu, ja. Nu jag ska passa på då, det är fred och allt. Så. Om vi begår någon typ av grovt brott här, då är det Dick som ryker. Spännande. Jag tror inte att det är risk för nej. Det dock. Nej, ja. Välkommen också till mig själv, Linus Bylund. Tack så mycket. Grattis på fredag och allt sånt där. Där drack du något? Ja, det här var alltså kaffe. Och jag, vi brukar faktiskt vara tydliga med lyssnarna om att vi spelar inte in samtidigt som vi sänder. Så det är inte fredag. Det är därför vi måste peppa oss så mycket och låtsas att det är fredag. Jaha, ja, just det. Så det fungerar. Mm. Så det du säger är att all media är fake. Ja. Då har vi etablerat det. Jag visste ingenting. Nej. Jag hade inte en aning om. Mm. Ja, då har vi klarat av det här välkomnandet. Vad vill ni prata om idag? Jo, men jag tyckte att det här som har hänt kring Spotify och att då en gammal artist, Neil Young, sa det att ni får välja mellan mig och Joe Rogan som är världens största poddare. Eftersom Spotify har tagit in ett antal poddar också då, vid sidan om musiken. Och, ja, vi finns ju till exempel där. Ja, exakt. Mm. Och då valde ju Spotify Joe Rogan eftersom han är mycket större än vad Neil Young någonsin har varit, i alla fall i dagsläget. Mm, sen är väl inte, alltså det är väl inte... De valde honom, de valde väl att inte lyssna på den typen av inspel. Han, eller av krig. Han överspelade väl kanske sin volym i debatten, om man säger så. Ja. Men sen hade det som verkligen fick mig att fastna för det var den hypotes som Roger har om varför han gjorde detta. Mm. Mm. Och det tycker jag man ska ha med sig när vi sen går igenom alla allvarliga aspekter som diskuterats i Godmorgon Världen, i P1 och i Fokus och i andra gammelmedier så har man tagit detta på ett mycket stort allvar. Och vi ska ta det och sen ska vi ta det som är verkligt viktigt också då kring yttrandefriheten. Den principen, hur det förhåller sig till när man håller på så här och hotar fram och tillbaks. Mm. Bra. Och vi tar avstamp i den här händelsen för någon vecka sedan när Neil Young uttryckte att ni får ta bort Joe Rogan eller så tar jag bort all min musik. Mm. Det var ju också lite kul för jag läste att han äger inte sin musik. Nej, det gör det ännu roligare. Han har sålt nästan allt. Mm. Då blir det konstigt det här. Det ja, det var det jag inte precis. Jag tänkte är han en sån vänsteridiot liksom, alltså att han ska ställa sig själv mot alla som inte tycker som han liksom. Ja. Är han så jäkla korkad? Men Roger har ju svaret. Jag är ju helt övertygad om att detta är ju bara en PR-kampanj för att få Neil Young att börja sälja plattor igen och få lyssningar på Spotify. Men han äger ju inte sin musik, varför ska jag göra det då? Ja, han får ju fortfarande det bolaget som äger musiken. Ja. Han fick ju en del av sina låtar bortplockade, men då är det bolaget då som av en massa komplicerade köp av andra företag till höger och vänster visar sig att det ägs av ett företag som är typ kopplat till BLM på något konstigt sätt. Det var jättemärkligt allt där. Mm. Och de såg ju bara möjlighet att maximera bredden på det här nu. Mm. Så nu har de fått då massor av uppmärksamhet kring Young. Låtar, de få låtarna som fanns kvar på Spotify är ju mer spelade än någonsin. Mm. Söktermen Neil Young, den fick ju nästan Google att välta för någon vecka sedan. Mm. Så ingen som visste vem man var. Nej, ingen alla var ju tvungna att kolla vem han är det här. Ja, men han har gjort den här Keep on Rocking in the Free World. Ja, precis. Och det är ju ganska kul i sig. Ja, det är ju jättekul ju. Mm. Det, alltså, men då har vi ju de här gamla så här hippie-människorna som på något sätt skulle
skulle liksom vara emot the man. Mm. Och så bara helt plötsligt så är de the man helt plötsligt själva. Det är ju fantastiskt kul det där. Ja. Men alltså det här är Vogue-kampanj det här. Det är ett sätt för dem att tjäna pengar på. Och de har skött det här exemplariskt. Mm. Och alla idioter i medien har gått på alla det. För det är ju bara så det kan få spridning. Vi brukar ju prata om att medierna inte gör sitt jobb inom politiken. Mm. Men de gör ju inte sitt jobb när det gäller musik eller verkligheten överhuvudtaget. Det känns som att det är dyrt det här ju. Mm. Det handlar om klick så har han ju då öppnat dörren till sin egen musik för en helt ny målgrupp. Ja. Strax före sin egen död. Så. Ja, just det, precis. Eller ja, strax är ju, det är ett väldigt subjektivt. Hur gammal är farbrorn? Runt 400. 400, jag ska kolla hur gammal farbrorn är. Travel, någonstans mellan 400 och 700. Alltså, vi börjar i den här änden just därför att just den här insikten om att det är förmodligen en PR-kampanj, då blir ju all annan diskussion i gammelmedia om hur allvarligt och viktigt och bla bla bla, bla fram och tillbaka det här är. Han är ju i ett helt nytt perspektiv då. De är ju nyttiga idioter. Ja, det är klart de är. Därför att man kan ju tycka att det är väldigt, jag kan ju förstå till exempel, jag kan förstå Neil Youngs sätt att agera här. Jag kan liksom, ja, men hade jag varit artist och vill visa markering på något sätt, då kan jag köpa liksom. Ja, men det är väl klart man kan göra så då. Men kan det vara gaggy? Han är 76 år. Ja, det är kan det vara sånt. Så att han har fått det här tipset av någon annan? Ja, men jag tror inte han har någon aning om varken Joe Rogan eller Spotify. Nej, precis, det var en tanke jag hade. Ja. Vet han vem Joe Rogan är? Liksom? Det, ja, nej, utan det är BLM då förmodligen som har sagt att gå ut och säg det här så får vi upp lyssnandet på din musik. Mm. Det roliga är det här är att när jag har ställt mig på så att säga, både Spotifys och Rogans sida här i någon mening så har folk sagt, men håller du med om vad Rogan sa? Men det är inte det sa, vad sa han? Nej, de vet inte det. Vet nej, men han bjöd ju in en bla bla bla. Jaha, det är väl det som fri media och yttrandefrihet handlar om. Mm. Det blir jättebra att han bjöd in en bla bla bla, oavsett vilken bla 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 det var. Mm. Jag är helt ointresserad. Det är klart att bjuder man in en bla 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 som propagerar för olagliga, som begår lagbrott, då är det ju såklart dåligt, men det är ju knappast Neil Youngs jävla problem. Det är i så fall, det är i så fall myndigheters problem. Ja, men det är så många olika delar allting faller på. Det är ju det här bland den aspekten du är inne på, så är det också den här att de försöker dra in en moralisk spår i det här, att Neil Young då, okej, men varför har vi inte plockat bort Bill Cosby ifrån Spotify? Mm. Han har dömts, och nu har han visserligen blivit utsläppt då för att han begått en massa utav övergrepp på unga kvinnor. Ja. Det är ingen som hotat med, inte ens Håkan Hellström hotat med att ta bort sin musik om Bill Cosby får vara kvar där. Så att, nej, fast det hade ju varit ett konstigt hot. Nej, det är väl jag tycker det är jättebra om Håkan Hellström försvinner från... Nej, men det hade varit en mot. Ja, det har rätt i och för sig. Ja. Men alltså, jag tycker det här, alltså, att använda kändisars namn och hota mot andra kändisar är ju ett sjukt beteende. Mm. Och det borde inte medierna spela med. För det är ju det, medierna spelar, det är bara så den här PR-kampanjen har lyckats är att medierna, journalisterna har varit nyttiga idioter, sagt att Neil Young är gud eller är god och Joe Rogan då, poddaren är ond. Och därför ska man spela med i det här. För att det uppnår ju bara en, ja, det här canceling, nedstängningskulturen. Och vad är det för nytta med det? Alltså det är ju, vem som helst kan ju till slut bli utsatt för det. Ja, nu ska jag ta ett litet konstigt hopp här, fast det hör ändå ihop, men det kommer att låta väldigt osmakligt. Men det fanns ju ett gäng här i Tyskland som också var inne på det här med avstängningskultur. De brände böcker och så vidare. Mm. Just och vad hamnar man i ett samhälle när man gör så här? Ja. Jag gillar inte, alltså, oavsett vad jag än tycker om, vi kan ta ett islamister i Sverige. Vad ska hända? Ja, precis. Vi börjar bränna hans plattor. Mm. Nej, men islamisterna, vi tar Anna Khalifa till exempel. Nu har han visst hoppat av allting. Men jag vill ju veta vad han sa när han var igång. Mm. Det enda sättet för mig att veta vad tycker min meningsmotståndare. Mm. Jag kan ju inte bara säga, nej, men jag vill inte lyssna på det och jag vill stänga in det här. Det funkar ju inte. Nej, men det var ju det jag var inne på lite med Partiet Nyans förra avsnittet. Mm. Att det är ju bra att de kommer fram idag. Ja, exakt. Jag vill inte att de ska fråntas plattor. Jag vill inte att de ska få oproportionerliga plattformar som inte står i proportion till deras storlek och liksom rätt. Nej. Men däremot så vill jag inte att de ska stängas av. Mm. Sverige har ett bra exempel på vad som händer faktiskt när man låter lite mer otydliga människor faktiskt få uttala sig. Det fanns en man som bedrev en radiostation som
mer eller mindre bara bedrev Israelhat. Ja, just det. Ja, du tänker han fick, på, han fick hålla på ganska länge. Ja, precis. Han fick hålla på ganska länge. Man bara lät honom bara hålla, mm, så han hade 30-40 lyssnare. Mm. Vill de sitta och lyssna, fine. Nu går de lagbrott, ja, men då får ju lagen gå in i så fall och göra någonting där. Precis. Men annars, vill de... Men Joe Rogan, jag har lyssnat på... Jag kommer inte ihåg Rod Islam, jag kommer inte ihåg vad han hette, mannen bakom det. Ja, det är ju jättekänt. Ja, jo, han var ju mycket... Jag vet inte vad han tog vägen. Men Joe Rogan, jag har ju inte lyssnat på alla de 100 poddar han lagt ut, men jag lyssnar på väldigt många av dem, och väldigt många är väldigt, väldigt, väldigt dåliga. Därför att de pratar om saker som amerikanska MMA-sport, det är bara, I couldn't care less. Jag bryr mig verkligen inte om det. Och han har bjudit in människor som pratar om alternativa civilisationer och vi kommer från andra planeter och såna grejer. Det, det är liksom flum, det är underhållning bara. Ja. Det är så intellektuell paus och bara få lyssna på knäppskallar. Exakt, jag såg en intervju med Joe Rogan då, liksom, hur har du hamnat här? Ja, det vet jag inte. Det var liksom inte meningen att det skulle bli någon stor sak. Han kom just från sporten, ja, den där lite märkliga sporten, så jäkla amerikanskt alltså. Ja, verkligen. Ja. Och med den kretsen så att säga, så har han börjat prata längre och längre, och poddarna har blivit längre och längre, och han tagit in fler, ja, vidgat perspektivet eller vad man nu ska kalla det för någonting. Jag började googla Radio Islam, men han inte, innan min hjärna sa, han heter Ahmed Rami. Ja, just det, så. Stämmer, Och det hoppas inte vara rätt nu, för jag kollade aldrig upp det, men jag tror faktiskt. Nej, men när debatten rasade kring honom, för då var det också samtidigt med de här scientologerna för mig, man försökte, de ville ju typ förbjudas att deras bok skulle spridas ju. Just det, för de ansåg den hemlig. Ja, och de hade ju någon, det var ju någon yttrandefrihetsgrej där, att de ockuperade riksdagsbiblioteket så att ingen kunde få ut deras bok. De byttes av, så att den var alltid upptagen. Jag vet inte hur du har löst sig nu, eller om det finns att låna nu. Jag vet inte, jag är inte så intresserad faktiskt. Inte heller faktiskt. Nej, men alltså det är märkligt det här att man ska tysta andra. Det är precis som du, alltså jag tycker den jämförelsen helt riktig med bokbål. Det är en form av verbal och intellektuell bokbål man ställer till med när man håller på och stänger. Det är ingen roll om man stänger ner en person på Spotify eller man bränner upp hans böcker, det är samma sak. Ja, precis. Men det som jag reagerar på, eller det som jag tänker, är att man är väldigt kortsiktig i sin tanke om man tror att det är en framkomlig väg. Därför att vad händer när man acceptera det som ett politiskt verktyg. Vad händer när någon annan sitter på den politiska makten? Då är det väl inte, då kan man ju inte gnälla då när det kommer någon diktator och eldar upp andra böcker. Eller stänger av andra personer från plattformar. Precis. Och där har du ett av de stora problemen idag med de här människorna då, som är för att vi ska stänga av människor, att de saknar ett antal principer som jag anser att man behöver för att förstå frihetsbegreppet. För oss är det ganska självklart att människor ska få tala fritt utan störningar, och jag värderar de här friheterna väldigt, väldigt högt. Jag vill slåss för att andra människor ska få framföra sina saker. Men de här är ju rakt tvärt emot. Problemet blir ju med ett sånt samhälle att vi blir ju så många utav de här länderna som är under religiös vanstyre till exempel, att det blir en liten klick människor som dikterar villkoren för vad du får tänka och få säga. Och det blir inga sunda samhällen. Nej, precis. Alltså, jag tycker vi som står för upplysningen, förut var det ju också liberaler som gjorde det, men liberalerna har ju flyttat till den här andra sidan, utan nu är det konservativa som står för upplysningen, och det beror ju på att vi tror att våra argument leder till framgång i en debatt. Och därför vill vi ha debatt. Vi är inte rädda att vi förlorar, utan vi vill ha debatt. Vi vill kunna möta motståndarnas argument, höra vad de är. Jag är nyfiken på att höra bra formulerade motstånd och testa mina egna argument mot det. Det är den konservativa sidan idag. Andra sidan är vänstern, och de är enbart partiska. De är enbart för sin egen uppfattning och vill göra sig av med alla andra på vilka fula metoder som helst. Och det är precis, det är islamister, det är kommunister, det är nazister, det är alla möjliga. De är totalitära, brukar jag sammanfatta dem med. Och det är det, att då är det bara jag och min uppfattning som gäller. Alla andra ska hålla käften. Och den kan ändras från fråga till fråga, för det finns ingen grundprincip. Nej, precis. Man plockar de russen ur kakan som passar en själv utan en grundprincip. Då blir
det blir skit. Ja, alltså, och därför är ju den här principen från upplysningen så viktig, att om jag vill kunna uttrycka mina uppfattningar, framföra dem, då måste jag låta andra ha samma frihet. Man kan inte gradera den här friheten i förhållande till vad folk tycker. Nej. Och det är precis det här debatten handlar om. Att man vill... Jag ska tillägga till en grej innan du kommer in, Roger, angående det här med varför vi konservativa ser debatten på ett annat sätt. Mm. För det finns ytterligare en aspekt. Den är inte lika vanlig, men den är ändå, det är en, jag tycker jag är en viktig och ödmjuk aspekt. Att anledningen till att jag vill ha debatt med andra människor som inte tycker som jag, det är nummer ett, jag vinner den debatten. Mm. Men inte alltid. Ibland förlorar jag den debatten. Det beror på att jag har fel. Mm. Och om jag har fel, då vill jag veta det. Ja, och tänka, och då vill jag kunna ändra mig. Just, därför precis. Att det är det som är liksom någon sorts pragmatisk konservatism. Precis. Det kan teoretiskt hända att jag har fel. Mm. Även om det var... Jag kan inte ens 8-9 år när jag minnas när du är sista. Men skämt åsido. Jag vill ju veta. Ja. Jag kanske har missat en pusselbit. Mm. Mm. Det är väl jättebra att du, Lorenz Tovatt, sitter här och säger det till mig. Nu tog jag ett väldigt spejsat exempel. Men teoretiskt. Och liksom... Därför så är inte jag är inte intresserad av att tysta någon annan. Nej. Jag vill att andra ska... Ja. Precis, medan vänstern vet att de alltid kommer att förlora debatten. Om det är på riktigt, ja. Men det som är på, alltså, vi pratar om frihet, för att vänstern har ju sin syn på frihet. Mm. Det som Socialdemokraterna har sin syn på vad en demokrati är. Mm. Frihet är frihet, punkt. Det går inte vara lite fri. Nej. Du är fri eller frihet inte. Enligt vad jag anser. Ja, precis, det funkar inte. Nej. Men det här är ju så intressant i hur dumma de här idéerna är, de här människorna. Jordan B. Peterson hade en föreläsning för några år sedan där han tog upp det här med att anledningen till att kommunismen inte fungerar är ju därför att jag vet ju alltid vad kommunism egentligen är. Och då har han en lång föreläsning om att säga att du har fel. Mm. Därför att kommunism kommer att leda till fördärvet. Oavsett hur god du än är i början så kommer det att leda till fördärvet. Därför att din utopiska syn på dig och på samhället och människor, det går bara att införa om du gör så här. Det handlar om att begränsa människor. Du måste till slut bara förgöra människor. Mm. Därför att din syn på dig själv och din egen förträfflighet kommer att slå sönder. Mm. Och det går inte. Så att inga av de här totalitära idéerna är ju hållbara om vi vill leva i ett samhälle som tror på upplysningens ideal. Det funkar inte. Exakt, exakt. Och vi återkommer ju till egentligen den här gamla sanningen att demokrati är det bästa, är det minst dåliga av alla dåliga styrelsesätt som man har kommit på. Och det beror ju just på det här att man kan ha hur många invändningar som helst om att det går för trögt och alla tycker inte samma och det blir kakafoni och så vidare. Ja, det blir det. Men då blir det ett väl avvägt framåtskridande där man tar beslut på ett sätt som inte trampar människor på tårna allt för mycket. Mm. Och det är enda sättet man kan gå framåt. Alltså, jag håller med också, men samtidigt också, man ska ju för fasiken trampa folk på tårna. Därför att det är det jag gillar med de vänner jag har som inte är då höger eller konservativa. Mm. Vi har förbaskat bra debatter och vi kan ju vara ganska hänsynslösa i våra argument mot varandra. Vi är inte elaka, men okay. Vi är hänsynslösa. Jag ska bara förtydliga vad jag menar med trampat på tårna. Jag menar med i beslutsfasen. Alltså, okay. Ja, I teorin så kan du säga att du är demokrat om du bestämmer att 50,1% av folket ska ha alla pengar och de andra ska ha noll. Mm. Det är demokrati. Mm. Är någon sorts absurd icke-upplysnings... Mm. Alltså icke-demokratisk demokrati. Diagnosdemokrati kallar min farsa sånt för. Okay. Det är liksom... Diagnosdemokrati, det är svart eller vitt bara. Ja. Och det är där det blir när de här människorna får bestämma. Mm. Det blir svart eller vitt. Alltså. Men vår parlamentariska demokratimodell i Sverige gör ju att om vi har ett öppet samtal så kommer vi inte att ta drastiska beslut som missgynnar en stor grupp människor. Och det komiska här är ju att statsvetare kallar det liberaldemokrati. Ja. Jo, men det är det ju någon mening. Jag vill börja köpa det begreppet att det heter liberaldemokrati, men det har ju ingenting med liberalism. Nej, liberaler är emot det här. Alltså, den här Eskilstuna-Kurirens redaktör som de fortfarande inte har sparkat, vilket betyder att liberaler står bakom att man ska, vad var det han skrev, att man ska slå knytnävslag mot varje sverigedemokrat. Ja. Alltså, det är inget liberalt överhuvudtaget i det synsättet. Jag kommer ihåg för många år sedan när Poletten för att vara liberal för mig är på något, det är nästan någonting fint sådär. Du har en idé om ekonomi och människors friheter. Mm. Men när jag började förstå hur förstörd liberalismen har blivit, det var när vi hade en debattör en gång i tiden som hette Torbjörn Gjelerup som kallades för liberal. Ja, just det. Och han var fasiken inte liberal, därför att han var ute efter att berätta hur rätt han hade och alla andra hade fel. Och man skulle nästan kunna göra vad som helst bara för att
ta bort dem från samhället. Har du träffat honom? Inte IRL. Vi har käkat lunch med honom någon gång. Vi har träffats över telefon eller så här, MSN chatta bara. Jag ville träffa honom för många år sedan, men han ställde in det tyvärr. Det har varit intressant att få sitta ner med en sån kille och få höra liksom, hur de resonerar. Ofta är de ju människor. Ja, det är klart. Nej, men, fast oftast, i det fallet vet jag inte riktigt. Jo, men ofta slås man av hur ganska normala människor de är. Det är samma med Anders Lindberg. Nu har inte jag hängt med honom och det kanske inte har någon ambition att göra heller, men han är ju, när man träffar honom sådär, jag har träffat honom ganska många gånger i Almedalen och sådär, det är nästan som man kan tänka sig att det där är en fullkomligt normal person. Alltså första gången jag träffade Anders Lindberg, det var Almedalen, jag tror det var 2015. Då står han och jag pratar kanske 30-40 minuter och vi har jättekul och en tjejkompis som är fotade det här och filmade. Mm. Och det ser ut som att vi är bästa polare. Mm. Sen går ni i Aftonbladet-tältet, ja, jag träffar en av de här högerextremisterna som håller på att ta över här i, och jag bara, what? Vad hände? Vi har precis stått och pratat, haft hur mysigt som helst. Ja. Och sen bara den total dissen liksom. Jag pratade om polarisering med honom någon gång i Almedalen. Det kan ha varit så 2010, 2011 kanske, 2012, jag vet inte. Men jag bara, det är så jävla dumt den här polariseringen. Ja. Vi förstör verkligen samhället om vi fortsätter trissa upp varandra mot, liksom, istället för att prata i sak och sådär. Ja, verkligen, verkligen. Håller verkligen med. Sen öppnade jag Aftonbladet dagen efter, så bara, okej, han hade inte med. Nej, nej, det är märkligt det där, men jag tror att det är det som är den stora skillnaden i dagens värld när vi just pratar medier och det här. Det är just det, de som har upplysningen som ideal. Mm. Och det är inte längre liberaler. Nej. Det är det människor måste inse det. Liberaler är inte längre på den sidan. Och de som är totalitära, det vill säga som alltid är ute efter att stoppa alla som inte håller med. De är liberaler på schack nästan väl. Därför att om man tar det då till svenska, till Sverige, så kan vi bara ta diskussionen kring gangsterrap. Mm. För de här människorna kräver att gangsterrap ska finnas där. Mm. Men inte vikingarock. Inte vikingarock. Eller Joe Rogan. Och där är det. Ja. Och där kommer det här in igen. Att man är helt besatt av att bara... Ja, och det är också som vi var inne på onsdag. Så, alltså en sorts klantänkande. Ja. Alltså, de som tillhör oss, de är okej. De som inte gör det, de är fula. Mm. Och det har ingenting med upplysning eller demokrati att göra. I en demokrati så har alla en röst i valet och väljer majoriteter. Men det känns ju som att allting som vi landar i, det bara, återigen, mogenhet, vuxnad, mognad. det saknas hos de här människorna på något sätt. Mm. Det den här idén eller inställningen man borde ha, att när du möter människor som är av olika åsikter, man bara sätter sig ner och pratar. Man behöver absolut inte hålla med varandra, men man kan fortfarande dricka ner med varandra. Jag tror säkert att jag har kollegor här på jobbet jag inte är överens om, men man är fortfarande civil mot varandra. Mm. Man uppför sig helt enkelt, det gör man. Och det verkar inte finnas där. Och det är ju typ, det är ett barnsligt beteende. Ja, ja, precis. Men om man tar ett steg vidare här, vad tycker ni om nu den här mognad och seriositet? Nu när vi har klartlagt vad Neil Young motiv är här. Att God morgon världen då i söndags, det P1-programmet som är något sorts drak, vad heter det? Vad kallar man det? Galjonsfigur. Ja, alltså det är det stora samhällsprogrammet i P1 på söndagar. Där diskuterar man då om de här plattformarna där bolagen har satt upp regler för vad som är tillåtet och för att rensa bort det man har bestämt är förbjudet. Som hat, hot, desinformation så krävs en omfattande kontroll, säger journalisten då i P1-programmet. Och jag reagerade redan där, va? Att det finns en glidning här. Här sa hon då hat, hot och desinformation i samma mening. Och det är en oerhörd juridisk och legal skillnad mellan de här orden. Ja, hot är förbjudet. Det är förbjudet. Hot är straffbart. Mm. Ja. Hat och desinformation är inte det. Men hade det varit det så hade man ju tagit ner Socialdemokraternas Facebook när Anders Ygeman sa att de ska utvisa folk. Ja, det är ju desinformation. Ja. Man kan ju ta det ännu längre. Så här. Desinformation, det finns massor av grupper på Facebook som drivs av muslimer. Mm. Där man lägger upp Koranen. Mm. Men det finns ingen fakta i Koranen.
Det här om något är desinformation. Nej, men ingen pratar ju om... Ja, desinformation. Om ja, ja. Mm. Och ingen pratar om att ta bort det. De tolkar det som sanningen. Ja. Ja, den här romanen, gamla ja. Romanen är sanningen. Ska då Facebook gå efter de här reglerna att det ska vara sant då? Men varför finns det då, inte, det gäller inte bara islam, varför finns det alla religiösa grupper på Facebook? Mm. För det, jag ser det som desinformation. Ja, eftersom det är desinformation är ett mycket subjektivt ja, grepp. Ja, det beror på vem som tolkar. Aldrig, ett samhälle kan ju aldrig komma framåt om du förbjuder allting som inte är idag sant. Du hade aldrig fått, alltså man hade ju sagt för fasen till Newton att du har fel, äpplet ramlade inte ner. För det har vi aldrig sagt förr. Det finns ingen kraft som drar ner saker till jorden. Det har vi inte tyckt förut, så nu tycker vi inte det. Nej, och medeltiden var det ju en diskussion om jorden var platt eller inte. Ja, va? Det, alltså, vi är tillbaks där nu, men så, och det, fast nu vet vi att den är platt. Ja, nu vet vi det. Precis. Jag har film på det. Nej, men det som förvånar mig är att den, seriositeten, mognaden är så obefintlig i även seriösa medier. Och, när man kan blanda, för det, är det något journalister borde veta, är det ju skillnaden när någon uttrycker ett hat eller desinformation jämfört med hot. Ja. Exakt. Men i deras värld är det också samma sak. Det är ungefär som när kommunisterna började anklaga socialdemokraterna för att vara fascister, för att allt som var på fel sida kommunismen blev per automatik fascism. Och det är ungefär samma sak, att man de här begreppen som man brukar kanske hålla sig till, men de blir bredare eller man gör dem snävare. Och då blir ju världen så här galen till slut. Då betyder ju ingenting något till slut. Då har ju rationaliserat bort allting. Det är skrämmande hur ofta Orwells roman har fått kommunister. Ja, just det. Ja, men det är intressant, för man pratar om det här, och jag hatar att använda det här begreppet egentligen, men man pratar om de här så kallade kulturmarxisterna som är ute och då monterar ner sanningar. Det finns inga sanningar. Ingenting är relativt, men ändå relativt till någonting. Och bara så här. Men det är ju precis så de har skapat det. Någon har ju på något sätt, jag tror inte att det är en konspiration så här, men det är ju en kultur på något sätt som har brett fram sig, och ett antal intellektuella har ju pushat för att nu sitter vi i en diskussion där vi inte längre kan avgöra vad som är desinformation. Och en åsikt. Men det är lite, alltså så här är det ju, att jag är ju ganska vetenskapsförankrad. Jag är ju ganska... Alltså, det är tråkigt. Ja, nej, men alltså, jag tycker ju att vetenskap är vetenskap. Det är därför jag vänder mig så mycket mot både frenologi, alltså skallmätning, men även genus, så kallad genusvetenskap. Därför att det är inte vetenskap. Det är inte vetenskap om man först säger att någonting är på ett visst sätt och sen försöker komma fram till varför det är så. Mm. Det är liksom helt fel. Det är inte så man... Alltså, nej, men använder vetenskapen för att lägga ideologi i det. Men jag skulle komma till att det enda som egentligen är helt sant och där man kan säga att det finns desinformation och inte, det är matematik. Det är absolut desinformation att säga att 1 plus 1 är 7. Det är absolut desinformation. Sen är den inte särskilt skadlig. Nej. Eftersom... Det skulle också kunna vara desinformation att säga att 1 plus 1 är 2. Så att, ja, idag ja. Idag skulle det vara det. Precis. Absolut. Det... Men jag menar bara att så fort man kommer bortom matematiken så är man ju ute på ett bedömningsplan. Ja, exakt. Alltså, om vi pratar om litteratur, alltså, det finns ju inget i det som är sant. Som om vad du tycker om en bok eller jag tycker om en bok. Eller, eller ens vad som står i boken är sant. Ja. Och så vidare och så vidare. Så allting är bedömningar av allt. Ja, så desinformation är på det sättet. Hat är ju likadant. Ja. Det är ju liksom, ja, du är dum. Mm. Och så kan man använda mycket värre ord, så att säga. Mm. Ja, det är en känslouttryck, men... I lagliga termer har människor rätt till sina känslor. Sen är de inte, det är inget snyggt och det är inte väl uppfostrat att rikta det mot någon. Men det som vi kommer över till sen, det är ju då hot. Och det är faktiskt går ju att belägga. Ja. Om någon säger att jag ska döda dig. Men är det ändå upp till Facebook? Då är det straffbart. Då är det liksom ett faktum. Mm. Och men är det ändå upp till Facebook att avgöra det? För där kan jag tycka som så här att Facebook de levererar bara själva mediet eller tjänsten. Mm. Liksom. Sen om det sker någonting, då ska ju då ska polisen komma in och då ska det avgöras i ett rättsfall på något sätt. Då kan man i så fall stänga av någon. Ja, exakt, det är det jag vill komma fram till. Ja, till och med om man bedömer att någonting är olagligt, skulle jag kunna tänka mig. Alltså, om jag sätter mig i utgivarens sits här. Om man bedömer att men det här är uppenbart hets mot folkgrupp, ja men stäng av då. Men du kan inte stänga av för att någon säger att jag hoppas att jag önskar att Anders Lindbergs pappa hade haft kondom. Det är ganska hatiskt och önska livet. Det är en bra exempel på hat. Men, men det är inte särskilt grovt. Det är inte någonting som Anders Lindberg kommer ligga vaken över. Precis. Men det anser ju då
journalister att det är ett form av hat och då ska plattformen stänga av det. Och det är verkligen att degradera hela offentlighetsprincipen eller vad säger, yttrandefriheten. Mm. Och Nils Funke intervjuade i Riks ju, ett tidigare fall här. Och då sa han ju det att plattformarna är plattformar och begås då hot, då är det ju helt rimligt att stänga av. Mm. Är det någonting annat, ja, då måste ju det gå till domstol. Mm. Eller även då hat ska gå till domstol. Mm. Och där bedömas, det ska ju inte vara plattformarnas ansvar att hantera alltså, det, va? Det är ju egentligen lite dumt att ungefär som att du som är chefredaktör blir på, det är ungefär som att den som blir upprörd då över att ha läst någonting ska på något sätt agera utifrån sina känslor och kontakta en annan läsare och be den människan att sluta köpa tidningen eller så här. Det blir bara löjligt. Mm. Men du har din funktion som chefredaktör och ansvarig utgivare för att faktiskt hantera och balansera de här frågorna. Den makten ska man ju inte ge Facebook, Twitter eller Instagram. Nej, och det är det journalistiken och sossarna vill. Ja. De vill ju att Spotify och Facebook ska vara redaktörer. Fast det vill ju inte de själva. Nej. De vill inte ta ansvar för innehållet. Där är de ju så fega. Ja, de är ju fega ur. De intervjuades ju, hon Sara Överby heter hon, som är någon chef på Google och YouTube, är ju samma bolag nu. Och hon säger då, vi tar bort det som är olagligt. Och det hade varit helt okej att säga då. Men så säger hon då, och inte följer våra riktlinjer. Ja. Mm. Och så fortsätter hon, vi ser till att inte rekommendera sådant som är i gränslandet. Tillåtet men olämpligt. Mm. Alltså, hon erkänner ju där att de är en sorts redaktörer. Ja. Mm. Och det blir ju konstigt, för vem avgör vad som är lämpligt och olämpligt på min Facebook-sida. Ja. Mina ovänner kommer alltid spela en roll om jag skriver att jag har räddat alla barn i Afrika. De skulle tycka att det är jätteolämpligt. De skulle bara bli ändå ju. Mm. Så att lämna människor därhen och låt dem få frodas, utvecklas. Ja, men verkligen. Jag vill komma med ett partiinlägg här. För att vi tittar ju väldigt mycket på den här frågan och har gjort under några år. Och det är inte riktigt, vi har inte riktigt landat i exakt förslag ännu. Så det här blir ju en liten teaser då. Mm. Men, och därför kan jag liksom inte gå in på det. Men däremot, så här, det stora problemet, eller så här, från min synvinkel, man skulle kunna lösa det här ganska enkelt med lagstiftning. Och Sverige är ett litet land, men det spelar nog ingen roll. För att om man får på plats en lagstiftning som inte är otydlig kring det här. Alltså man får helt enkelt välja. Är man en anslagstavla eller är man en redaktion? Och man får välja vilken av dem som helst. Är man en anslagstavla, då får man faktiskt finna sig i att misshagliga åsikter sätts upp på anslagstavlan så länge de inte bryter mot lagen. Gamla flashback ungefär. Exakt. Ja. Och är man en redaktör, då får man också ta ansvar för allt som man inte tar bort. Ja. Alltså man kan inte publicera saker, ta bort saker av godtycke och ha kvar andra saker av annat godtycke. Utan då får man inte stå till svars för det, och det vill ingen. Sen skulle man ju lätt då, om jag var plattformsägare, då skulle jag ju lätt kunna tänka tanken så här, men vänta nu här, det finns något som heter digitalt ID, bank-ID. Mm. Skulle ju kunna se till att alla de här som är på min plattform kan åka dit om de begår lagbrott, då kommer ju ingen begå något större. Alltså det kommer ju bara kraftigt decimera risken att någon begår lagbrott. Mm. Eftersom trollkonton kan inte uppstå, eller någon måste ta ansvar för det. Jag håller lite med dig, men samtidigt så här så kommer nu kommer den här uppkäft eller lungen fram i mig. Det är ungefär som med de här passen vi skulle ha för den här lilla sjukdomen, vad det nu. Ja. Att man skulle ta ifrån någons frihet och de får tillbaka den om de använder det här vaccinationsbeviset. Ja, fast nu pratar jag om plattformens beslut, inte lagstiftning. Jo, men det blir ju samma sak här. Nej, fast det måste vara rimligt att du har en plattform där du måste legitimera dig. Det är som att du har en krog där du måste legitimera dig. För då försvinner ju hela grejen med hur internet... Jag är ändå gammal internetnörd. Då kommer det finnas forum där du inte behöver vara... Ha jag förstår, men samtidigt så... Som flashback. Ja, jag förstår du tänker, men samtidigt där... Okej, vi kan ha då ett internet som där vi låter då individualister och frihetsmänniskor få ha sin del och de andra... Det finns en mellanväg som jag tror att du kanske kan köpa. Ja, okay. För poängen här är inte att om jag har en plattform som heter kanske
roger@snällastevärlden.se. Ja, jag försökte hitta något kul alternativ till Facebook, men vi säger att den heter Facebook bara för att det blir lättast. Då kan jag bestämma att man kan inte registrera ett konto utan att legitimera sig med BankID eller liknande. Däremot kan man vara anonym gentemot andra på det forumet. Så att man kan heta Salle Barba Pappa, större än Expressen, Aftonbladet, utan att någon annan vet ens personnummer eller ens exakta identitet. Det handlar om att då kommer Salle Barba Pappa veta när Salle Barba Pappa skriver någonting, för det är ett långt och jobbigt namn. Skriver någonting, att jag kan få stå till svars för det här, rent juridiskt. Då kommer det här att dämpas ner. Ja. Och det är ju grejen, är att idag är ju ingen anonym i alla fall. Nej. Så att om Roger har ett fejkkonto på, som heter barbapappa.se, jag vet inte varför det var .se, men barbapappa, och det begås ett brott som är värt att utreda, så kommer man ju komma fram till vem som det är. Precis, så det är ju inte, egentligen är det inte så stor skillnad. Nej, alltså jag förstår alltså hela din, förlåt om jag avbryter här nu. Alltså jag förstår hela din, alltså det juridiska som du ska knyta ihop här, och du gör det bra alltså. Men det är bara att för mig då som är gammal då, genuin, alltså jag började med datorer och internet alltså typ 83-84 när man satt dem i stora gamla modem och kopplade upp sig mot BBS och såna grejer. En konservburk, en tråd och sen konservburk. Ja, ungefär så var det nästan. Men då var, skillnaden då var ju att då var det bara vi nördar. Och det är väl lite det som gör att internet idag blir så komplicerat, därför att det är inte bara nördarna längre. Det är alla andra också som också ska vara en del av det här, och det är ju jättebra att de är där. Men det skapar ju då vissa problem. Du ringer in det på ett bra sätt, så att juridiskt sett går det att rädda alla, om man säger så. Problemet med det du talar om, Linus, där och som gör att du reagerar, beror ju på att det finns bara ett Facebook. Ja, det finns, där visst, alltså, det är ju bara därför det här problemet, för här har det funnits ett antal olika Facebook och etablerade Twitter då, som när Trump blev avstängd där, så skedde ju försök att starta upp ett annat Twitter-modell, men de blev ju avstängda på alla serverbolag och sånt där, så att det gick ju liksom inte att etablera något nytt. Så att det är ju monopolmarknader de här plattformarna, och det är det som ställer till problem. För hade det funnits alternativ, då skulle man kunna ha det du säger, Linus. Då kan man ha ett där det är så att man alltid är vad heter det, identifierad så att säga, och ett då där man inte är det, och där de inte tar något som helst ansvar och säger att det här är fritt forum och där får alla vara fria. För det är ju det som är också då marknadsekonomi. Liksom, det är ju det att olika aktörer ska kunna utmana varandra och erbjuda olika typer av tjänster. Problemet är ju, och jag har inte fattat varför det har blivit monopol på detta mest moderna område då, vad ska man kalla det, digital kommunikation mellan stora grupper människor. Människor är lättlurade och lata, det är det. Om man tar till flockmänniskor. Ja, precis. Alltså, när jag kom ihåg de första GIF-bilderna, eller första bilderna började dyka upp på internet, då bara tyckte man wow, nu kan... Laddade ovanifrån. Ja, det tog en jäkla tid på... Och då var inne på, nu kan inte internet bli häftigare, nu kan det inte bli större än så här. Och sen började då de här... Samantha Fox, va? Ja, det var nästan på den tiden. Nej, men då satt man ju då i de här forum, så här, någonting efter det där. Det fanns ett färdigt skript, POP-skript, som man körde igång. Bara Belgien, svensk. Någonting sånt. Och det som hände då var att man kunde då börja lägga ut dina bilder med dina tankar och dina idéer, och du drog på där folk. De då som var stora och som hade pengar insåg ganska snabbt värdet av att människor vill vara under ett tak. Så de som hade de största, de här sajterna, Facebook kopierade egentligen bara deras koncept. Sen hade han det som gjorde att han blev stor, det var att han, det började egentligen bara på ett snilligt sätt att räkna snygga tjejer. Det var det handlade om. Du skulle gradera tjejer. That's it. Och sen så knöt sig allt den här sociala funktionen. Var en grej som hade kommit då med min generations nördar som gillade att prata Stjärnornas krig eller vilket Roboflex-modem skulle man köpa. Det var ju typ som vi satt och diskuterade. Och så de använde det här sociala
nätverkandet på ett bra sätt. Och eftersom människor är lata och är du först så blir du per automatik oftast störst också. Mm. Ja, men det, att det blir så dominerande. Alltså jag började ju blogga då tidigt 2003, så jag var en av de tidiga i Sverige, i alla fall med politiskt innehåll. Och då växte ju många bloggar, men alla hade ju sin egen då webbadress så att säga. Så alla var ju på olika servrar och på olika håll, och så kunde man ju länka till varandra och så vidare. Och då var man ju fri. Mm. Ja, då kunde man uttrycka sig som man ville på sin egen adress. Det här var innan WordPress då. Ja, just det. Och det betyder ju att ingen kunde stänga ner, och fortfarande kan ju ingen stänga ner min blogg liksom. Nej. Det går ju inte. Va? Men av någon anledning gick det över just till de här enheterna, och de har tillåtits bli monopol. Det är så, monopol är aldrig bra. Nej. Det är aldrig bra. Att det måste hanteras med ansvar. Ja. Alltså, men får jag bara säga att den här diskussionen om huruvida privata aktörer har rätt att ta lägg eller inte, den går inte att föra. Alltså, de gör ju det idag. Mm. Till exempel, jag för mig att du på Twitter, i alla fall förut tror jag, kunde välja att bara kunna kommunicera med verifierade konton. Mm. Och det är exakt det jag pratar om. Mm. Verifierade konton är ju verifierade konton. Mm. Och ju lättare det där blir att verifiera sitt konto, desto fler grupper och delar av Facebook till exempel kommer att vara för verifierade konton. Mm. Och till slut så äts ju de här, varför skulle man vilja vara helt overifierad? Jo, jag håller med dig. Vill man vara en del av debatten om man säger så? Ja, men Flashback finns om man behöver få ur sig någonting. Ja. Mm, men läkare var dum mot mig. Precis, problemet är ju det att när politiken går in på det här, då är det bara första steget. Mm. En reglering som är god och rimlig och förnuftig, så att säga, när den är genomförd, då kommer alla sossar och ska totalreglera allting. Ja, men problemet är ju att regleringen finns ju. Det är bara att den inte finns för internet. Mm. Alltså, vi har egentligen gått igenom det här en gång redan. Mm. Vad heter hon? Radio Syd där, hon som hade båten där. Ja, just det. Heter det Nord? Ja. Kanske, vad fick du Syd? Jag vet inte, jag är lågutbildad. Ja, jag med. Men då har vi redan gått igenom alla de här sakerna egentligen. Därför att Palme var ju vansinnig på henne. Mm. Och staten var vansinnig på det. Man gjorde allt för att stänga ner den här båten. För hon sände radiovågor in över Sverige. Och det är väl, alltså, det är ungefär från Sverige, fast från en båt. Från en båt, ja. Och Socialdemokraterna har ju alltid varit väldigt noga med att de vill kontrollera eller ha koll på informationen. Nu sossarna ju detta inte, nu blev det ju inget allvarligt, för sossarna fattade själva hur absurt det skulle vara. Men för att förstå deras iver att hindra människor från att ta in information, det var ju när sossarna, var en socialdemokrat gav ett förslag om att förbjuda parabolantennen. Just det, det var utländsk påverkan. Ja. Och det säger ett gott förslag. Ja, jag är nästan med faktiskt. Ja, integrationssynpunkt. Ja. Men där ser man hur snabba de är på att faktiskt vilja gå in och reglera just där. Och man ska vara försiktig, man ska vara väldigt absolut, försiktig. Absolut, men problemet är ju att det reglerade sociala nätverk eller sociala mediet är ju tusen gånger bättre än det nu befintliga, absolut, där woke-människor sitter och godtyckligt trycker bort folk som de bara inte gillar. Ja. Det är ju precis det som händer. Jävla råttor. Ja, precis. Alltså, sätta sig på så höga hästar, det är ju liksom, nej. Mm. Äckligt. Precis. Nej, men det här med lagstiftning går med världen för övrigt så, nu sa jag jävla råttor. Och det är antagligen hat. Ja, just det, precis. Men alltså, Godmorgonvärlden lämnar ju också faktauppgifter, så jag ska inte bara dissa dem, utan där sa de att det pågår en utarbetande av EU-lagstiftning på det här området. DSA, Digital Service Act. Mm. Och där diskuterar man då att användarna ska skyddas mot, och du kommer åt igen, manipulativt och olagligt innehåll. Så de blandar också ihop de här två delarna. Men där har det som ändå är lite positivt är att användare ska kunna överklaga om de blir avstängda. Mm, och då kommer det bli mycket färre avstängningar, för det kostar massa tid och pengar. Precis. Mm. Men jag vet inte hur det ligger med svensk lagstiftning. Nej, alltså det där låter ju... Alltså, nej. Sluta med sådana subjektiva begrepp i lagstiftning. Vadå manipulativt? Ja. Socialdemokraternas hela Facebook är bara manipulativt. Det är ju lögn alltihopa. Precis. Annika Strandhäll har varit på besök i ett gymnasium. Så långt är det antagligen sant. Ja. Eller möjligtvis i alla fall. Men det som kommer därefter, det är ju manipulation. Ja.
Nej. Och det ska jag säga gäller även Sverigedemokraternas Facebook-sida. Vi kommunicerar. Mm. Men all kommunikation är ju en form av manipulation, ja, om man ska ta det på sig. Så att det, ja, men just det, exakt. Det. Precis, så man går ju in hela tiden på kärnan i det, ja, att man får prata. Mm. Det är ju det. Så att, hur ska de göra med all reklam om det inte får manipulativt? Ja. Mm. Ja, men det finns ju osaklighetskriterier. Ja, men en kille med liksom bara överkropp, sexpack, inte i handen utan på magen. Och han går med en cola så här på stranden, det är ju otrolig manipulation. Jag får ju inte sån kropp för att jag dricker en cola och jag får inte vara på stranden heller. Jag har ju en sån kropp. Varje gång jag går på stranden har jag en sån kropp. Ja. Men sen ser det ut så här när jag lämnar stranden. Jag fattar ingenting. Har du Photoshop-strand? Du har en Photoshop-strand, ja. Nej, men det är fotografiaffär, menar jag. Här finns det väldigt mycket kvar att göra, om man säger så. Mm. Och det som är allvarligt är ju när det går över till att inskränka yttrandefriheten. För det är där man hela tiden kommer tillbaka. I alla fall jag kommer hela tiden tillbaka till det. Och det som irriterar är ju att också journalister, då, de som borde värna yttrandefriheten, är med på det här. Mm. Att man pratar om andra begrepp och blandar ihop. Alla, vill jag säga till lyssnarna här nu, som säger hat och hot i samma mening är idioter. De förstår ingenting om yttrandefrihet. Nej. Men vi har ju också tagit upp det här, jag kom att tänka på det, vi har tagit upp det här fenomenet förut och pratat om det här torget. Alltså det är ett torg, låt säga att det är Norrmalmstorg. Om jag går på Norrmalmstorg och säger fan jävla idiotjävel till någon, då kommer ju folk se på mig som en knäppjök. Men jag får göra det. Okej, det kanske teoretiskt skulle kunna vara någon sorts kränkning. Men låt säga att jag säger så här, oj, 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 vilken ful mössa du har. Det är ett socialt oacceptabelt beteende. Jag har ingen rätt att gå fram till den här kvinnan i det här fallet. Moralisk, nej. Och berätta att hon har en ful mössa. Men jag får ändå göra det. Mm. Och det borde vara samma sak på nätet. Man får, och det är därför jag menar att så här, mänskligheten är inte riktigt mogen för sociala medier. Eftersom vi tenderar att tro att det inte är på riktigt. Och då menar jag att ett personligt ansvar är... Jag ser mycket hellre att varje människa har ett ansvar för vad de skriver, men får uttrycka sig såklart taffligt och gärna hatiskt. Hatiskt om de vill. För det är de som drabbas. Nej, jo, men det är ju det. Grejen att du har ju rätt egentligen till de som ska drabbas, därför att om du vill använda de här friheterna som vi har fått här till att utmåla dig själv som en idiot, varsågod och gör det. Jag tycker slåss friheten för att vara en idiot. Ja, just det. Du brukar retweeta dem och så säga en massa dumheter till dig. Vill man göra det, fine, gör det. Alltså, absolut, för att det enda som händer är att andra människor kommer att se den där är ju en idiot. Då är det den människans karriär inom däröver. Så mer ansvar på det sättet. Sen då försöka, det blir ju svårt när man ska gå in. Jag kan förstå, det finns vissa juridiska skäl att gå in gällande vissa bilder folk delar. Absolut, det finns det lagar till. Vi behöver inte ens hamna i det. Ja, men det är liksom, det är både upphovsrätt och det är barnpornografi och vad det nu kan vara. Absolut, och det köper jag verkligen. Ja, och det finns det lagar kring det där. Ja, det är demokratiskt stiftade lagar. Ja, precis. Och precis, för det är där jag vill landa. Jag tycker Nils Funke, då, yttrandefrihetsexperten, linje är det som jag tycker känns renast och rakast, och det är det att det som är hot eller då använda andras bilder och så vidare, bryta mot upphovsrätt och så vidare. Allt det, om någon upptäcker att någon gör det, de ska polisanmälas, och då är det polisens uppgift att utreda detta. Och polisen har ju tydligen väldigt mycket resurser att lägga ner på tanter som skriver någonting olämpligt i förhållande till utländska människor. Då borde man kunna lägga ner tid på det här också och sätta åklagare och annat på det. Det ska inte vara någon annan som ska vara inblandad i det här. Utan lagen ska upprätthållas, självklart. Men det ska ske genom polisens ingripande, polisanmälan, inte genom all detta redaktörskap på sociala plattformar. Nej. Och är det redaktörskap så får man ta hela den ryggsäcken, och det vill man inte. Nej. Det får man aldrig vilja, för det är miljarder liksom människor som man måste ta ansvar för. Får jag bara så här, för de eventuella, nu tror jag inte att det är så jättemånga som inte håller med oss som lyssnar, men vi låtsas att det är någon woke-människa som sitter där och tycker att de ska sitta och bestämma om man ska få ha mjölk på bild eller inte, och vad det nu kan vara för konstiga idéer de har, om att 1+1 faktiskt är 3 och sådär. Betänk då, om man tar era fördomar
om Sverigedemokraterna och drar dem till sin spets. Och så säger vi att vi får vi blir så stora så vi har egen majoritet. Om vi då skulle säga att ringakten av nationen ska tas bort från... Använda deras argument i... Ja, alltså om man på något sätt ringaktar nationen, då blir man raderad från sociala medier. Mm. Eller då får man inte ha sina böcker på biblioteket eller vad det nu kan vara. Hur skulle det vara? Hur skulle det uppfattas av den här... Alltså det är exakt samma sak. Om man har hittat på hat och så man har hittat på desinformation och så man har hittat på manipulation och så sätter man de etiketterna på saker man tycker är misshagliga. Och så vänder vi på steken. Ska jag sitta och sätta etiketter på det jag tycker är misshagligt? Men det blir ungefär, det här blir ungefär lika knasigt och dumt som med islamisterna nu. Att en massa socialdemokrater och en massa batikhäxor, för att använda uttrycket, har då hjälpt till att de här människorna ska komma hit och nu får de så en sån ganska rejäl macka i ansiktet av det här. Hur ska de göra? Det blir samma sak om vi då vänder på det här nu. Vad ska Anders Lindberg göra den dagen när vi kan bara säga, men det är hat? Ja. Och han använda hans argument. Jag kan säga så här, att även om det skulle hända att jag personligen fick all makt i Sverige att bestämma det, jag skulle absolut inte röra någonsin. Därför att, för det jag tänkte, du tänkte på den vinklingen, jag tänkte på vänstern har ingen konsekvens. Nej. De har ingen konsekvensanalytisk förmåga, har jag upptäckt. Aldrig någonsin i någon enda jäkla fråga. För att det jag kommer att tänka på är den amerikanska kongressen där man under Obamas tid var det krävde 60% för att rösta igenom en domare på federal nivå, därför att man sa det att det ska vara en stor enighet, så man satt en siffra som gör att ett antal i motståndarpartiet måste ändå tycka den här personen är vettig för att den ska bli accepterad. Det tog demokraterna bort för att Obama skulle kunna utse fler domare. Men det blev ju infört lagom till att Donald Trump vann valet. Ja. Så han bankar in hundratals konservativa domare. Eftersom det krävdes ju bara att republikanerna röstade för de domarna. Och då går vänstern i panik och säger, titta, han utnyttjar systemet. Ja. Ja, men det är ju de som har sett till att han kunde göra det. Exakt. Hade de skitit i att ändra regeln som var rimlig, att man ska ha en domare som är accepterad av både höger och vänster, då hade det fortsatt så under Trumps tid. Men det är en konsekvens. Analysen har inte vänster. Vi är ju lite inne på Linus här nu, det han pratade om i förra avsnittet, om att den berömda drömmen med militärer. Alltså Anders Lindberg sitter på fullast allvar och säger att ungefär 30%, ja men de får bestämma för det är demokrati. Jag bara, nej men det är det ju inte. Men i hans värld är det så. Nej men demokrati fungerar inte så. Jo. Om de är socialdemokrater. Om de är socialdemokrater, för det har inte hjälpt någon annan. Nej. För då hade det varit både det ena och det andra. Och men det där är exemplet, Dick, det borde ju ändå stå som någon sorts modell för det svenska gamla fina uttrycket binda ris åt egen rygg. Ja, exakt. För det var ju en väldigt målande beskrivning av det. Ja. Precis, det är det. Sen det där hände har jag tänkt på det varje gång. Och varje gång så är det så att vänstern fattar inte att de binder ris åt egen rygg när de gör någonting. För de tycker, nej men nu sätter vi dit våra motståndare, det här totalitära tänket eller klantänket, så att säga. Så fattar de inte, ja men om den motståndarna kommer i maktställning, då kan de göra likadant. Ja men alltså man kan ju faktiskt ta ett exempel som pågår i detta nu. Alltså innan internet blev så stort som det ändå är, det är ingen som säger emot, hör jag. Så var det ju en väldigt hård och vedervärdig ton faktiskt gentemot Sverigedemokraterna i vanlig media. Och den kom från socialdemokratiskt håll bland annat. Men nu har vi fått lika stora boxhandskar. Och vem är det som vinner matchen då? Vem är det som vinner matchen när vi har samma möjligheter att nå ut med våra budskap? Ja, de som har rätt naturligtvis, det vill säga vi. Och det som händer är att Socialdemokraterna åker på liksom, vi är större än alla andra partier tillsammans på sociala medier. Därför att vi har rätt. Därför att vi också är smartare. Därför att de har gjort oss till några jävla omänskliga maskiner som tar vilken skit som helst och bara ompaketerar dem och kastar tillbaka i en bättre form. Så de har ju även där vunnit ris. De har tagit genvägar för som de nu får äta upp därför att de har inte orkat göra läxan. Och det är ju lite som Ebba Busch sa, det var ett misslyckande från de andra partierna att vi kom in i riksdagen. Ja, det var det ju, uppenbarligen. Eftersom hade de skött sitt jobb
så hade, alltså, 7 partier kan ju mycket väl täcka upp de åsikter som finns i Sverige om man har lite hjärnkapacitet. Mm. Så det är ett misslyckande. Och på samma sätt är det här. Hade man inte tagit de här genvägarna på 90-talet, början av 2000-talet och kallat oss fula och ovidkommande ord och kräkts hat mot oss, då hade man inte haft den här liksom omöjliga motståndare nu, vilket man faktiskt har. Mm. Nej, det är hela tiden det att man inte tänker på att hur man agerar, så kommer motsidan att det har sin egen reaktion. Alltså, ja, man tänker bara på sitt eget agerande och att det ska få genomslag, inte på att andra har ju samma möjlighet att agera på det som händer. Jag tänker också framförallt så här, om man nu är så jävla feg, nu svor jag igen, det är mycket svordomar den här veckan, men att man sparkar på någon som ligger, då bör man ju försäkra sig först om att han inte tänker resa sig. Mm. För det är ju det man gör, man tar situationer där man har ett brutalt överläge, där man inte kan få svaromål, där redaktionen är socialdemokrater eller åtminstone anti-SD, och så utnyttjar man det år efter år efter år för att sprida en nidbild av ett parti som dessutom då säger samma sak som man själv kommer att säga 10 år senare. Mm. Alltså det är verkligen att sparka på någon som ligger. Alltså man förstår ju såklart styrkeförhållanden i stunden, men man tar det. Man tar den genvägen därför att det är lättast. Det finns något väldigt dramatiskt vackert i det du berättar just nu. Jag blir nästan rörd när du faktiskt sitter och pratar så här. Det här är ju typ min Facebook-historia det här. Mm. Så Facebook jagade mig in absurdum. Jag kunde skriva hej, kunde få 30 dagars avstängning. Det var helt sinnessjukt ett tag. Och det är inte så att jag har gått och blivit bitter och sur och tyckt att min yttrandefrihet på något sätt är kränkt eller överkörd, utan jag har ju bara slagits vidare helt enkelt. Mm. Och idag jobbar jag med en dåres envishet. Idag jobbar jag på Riks och jag jobbar med fantastiska människor här som håller på att förändra hela Sverige. Mm. Så att bara stå upp för din sak, tro på det du gör liksom, och fortsätta vara envis. Du behöver inte gå min väg och bara förstöra hela ditt liv. Alltså, men du kan... Nej, men jag kommer att tänka på ett visdomsord som Jimmie Åkesson har sagt från scen väldigt många gånger, som kommer från vad Jimmy brukar kalla den store poeten Rocky Balboa i filmen om Rocky. Och då säger han så här, att det spelar ingen roll hur hårt du slår, det spelar roll hur många smällar du kan ta och ändå resa dig upp och fortsätta framåt. Mm. Och det är så. Ja. Det går ju inte att vinna om man inte kan slå ner motståndaren för gott. Mm. Nej, precis. Nej, men ge aldrig upp. That's it. Ska vi föra det tillbaka till plattformen? Till plattformen, ja, just det. Jag har två perspektiv till som jag tycker skulle vara intressant att ta upp. Och det är, varför är bojkotter så populära och varför får de så stort utrymme? Mm. Det är en snabb seger. That's it. Det är en snabb seger. Man tror man har vunnit. Alltså, jag tycker inte att bojkott hör hemma här, det ordet. Jag tycker inte att det är bojkott. Nej, men det här med Neil Young och det förekommer ju i andra sammanhang att man ska tysta ner. Men jag tycker det är cancel culture, eller vad var det du sa? Du sa ett mycket bättre ord, svenskt ord. Men det kommer jag inte ihåg. Nedstängningskultur. Alltså, det finns en skillnad här. Alltså, jag gillar ju bojkotter. Inte allmänt sådär att jag gillar alla bojkotter, men så här, jag är uppväxt i ett hem där båda föräldrar jobbar på Konsumentverket. Mm. Jag har fått det här med mig lite grann, att konsumentmakt är någonting vackert och bra. Ja, och det är en viktig del av marknadsekonomin. Vilket då till mina föräldrars förtret är helt sant. De är ju mer socialdemokrater då, kanske inte tycker att marknadsekonomi är det enda rätta. Men jag tycker nog nästan det i alla fall. Och konsumentmakt är ju en extremt viktig del i en marknadsekonomi, och i det så ligger att kunden har ett ansvar, inte så här att vänta nu, dina skor är ju sydda av en barnarbetare i Kongo, utan snarare att man får liksom tänka lite vad man stödjer och inte stödjer. Man kan inte gå och köpa Ben & Jerry's, det går inte att göra det om man ska ha någon heder i behåll. Man kan inte köpa en glass som är uppenbart superpolitisk och liksom extremistisk och låtsas som ingenting. Det menar jag är bojkott. Man köper inte Ben & Jerry's, punkt. Det spelar ingen roll om man tycker att den är god, gör en egen jäkla glass, den är 1000 gånger godare än deras jävla lösgodis gegga som man säljer. Den är väl dyr i det också? Det är kul att ta upp det här, för jag sprang på för många år sedan, så sprang jag på en vänstersnubbe som ville sälja, var det Proletären eller någon av de andra tidningarna de brukar sälja på sina demonstrationer.
Och jag sa det att nej, men det enda sättet för att bli av med dig är att inte köpa din tidning. Mm. För att jag vill inte göra, jag vill ha, du ska få stå och sälja din tidning och allt där. Du får dina åsikter. Men jag tänker att ge dig de här 20 kronorna för er är det möjligt att trycka 5 nya tidningar. Mm. Det är mitt sätt att motarbeta dig. Ja, och det är konsumentmakt. Ja, och det är bojkott. Och jag menar att bojkott, det bör man använda från, alltså det ordet menar jag är en folkreaktion på någonting. Mm. Det kan också vara flera länder som går ihop och bestämmer, vi kommer inte köpa mer olja från bla bla bla, för ni uppför er si och så. Det är också en bojkott. Men jag menar, det är inte en bojkott att missbruka makt som de här plattformarna gör. Det är inte en bojkott. Det är nedstängningskultur och det är någonting fult snarare än någonting som kan vara konstruktivt och vackert. Ja, bojkott är ju så att säga en passiv reaktion att jag vill inte använda mig av dina tjänster. Men alltså nedstängning betyder att jag stoppar dig. En bojkott kan du ju motverka. Mm. Alltså när det kommer ut propåer om att man ska inte köpa avokados från Israel. Avokadoer heter det. Avokados. Nej, det är engelska. Advokater. Advokatpäron. Advokatpäron. Ja, advokatpäron. Då går jag och köper 10 sådana. Trots att de kostar alldeles för mycket. Ja. Det är ju att motverka en bojkott. Ja, just det. Och det tycker jag, det jag tänkte säga fair game, men det är rent spel. Men det är ju egentligen ganska enkelt. Jag stöter ju dagligen på människor på nätet som inte jag uppskattar inte deras ton och uppskattar inte det de skriver. Vilket bara då betyder att istället för att läsa varje dag vad de skriver så kanske jag bara går in en gång i månaden. Mm. Det är så jag löser. Avföljer dem. Ja, till och med avföljer dem. Ja. Ja. Det är en bojkott. Ja, jag följer inte FIs Facebook-sida eller Miljöpartiets. Därför att jag behöver inte ha deras uppdateringar. Mm. Det räcker att gå in en gång i månaden. Mm. Det är så jag löser de här sakerna. För det ska inte behövas att jag ska dra igång att nu ska vi slänga ner Miljöpartiets sida. Nej, eller så. Nej. Låt dem sköta det själva. Mm. Det är ungefär som för min del. Säg jag dumma saker och gör dumma saker. Folk kommer säkert att försvara min dumhet, men jag kommer inte att förlora därför att andra människor kommer inte att tycka att det är en dumskall och inte vill ha med mig att göra då helt enkelt. Exakt. Låt det skötas av människor. Dessutom så, du är en gammal man och du ska bara rädda mitt hjärta, så det finns ju andra skäl att inte ha Miljöpartiet och FI i ditt dagliga flöde. Jag har inte ens tänkt på det, vad snäll du är som... Ja, precis. Inte det är en doktors rekommendation. Ja. Precis. En sista aspekt som jag tänkte ta upp, det är från Fokus då som intervjuar aktieanalytiken Peter Malmqvist, och han menar då att tidigare hade Spotify en glasklar profil som musiktjänst. Men nu är profilen mera diffus. Mm. Och han menar att det skapar kommersiella problem för dem. För vem ska satsa pengar i dem när de inte vet vad det bolaget ägnar sig åt? Men det har du problemet. Allt ska bli politik idag. Allt ska politiseras. Mm. Kan inte liksom en musiktjänst bara få vara musiktjänst? Vill jag stänga av det som är olagligt? Det jag undrar över det är ju då när bolaget är så stort som Spotify var, när det bara var musik. Varför gjorde han inte, för han, vad heter han ägaren där nu? Svenskarna eller? Daniel Ek, ja, vd. Varför gjorde man inte ett annat bolag när man gjorde streamingtjänster för poddar? Videopoddar, ja. Ja, precis. Eller både och. Ja, både och. Liksom, för det, skälet till att man ville ha poddar är ju att det är många som lyssnar på dem, men man behöver inte betala poddarna någonting. Ja. Medan artister, musiker får ju betalt för den musik som streamas då. Men det får ju inte poddar. Och därför känner man... stora poddar måste du få det. Eller? Ja, Joe Rogan fick ju 100 miljoner dollar. Mm. Det är ju en miljard nästan. Då tycker man att vi kan få någon miljon i alla fall. om man har ett vanligt konto på Spotify och lyssnar på er, så då är det väl reklam tror jag i början, va? Mm. Och sen kommer det reklam efter typ 40 minuter kanske. Ni borde få ta del av den kakan. Ja, just det borde inte med. De flesta har väl reklamfritt. Så då får tyvärr, alltså, ingen av mina vänner har det. Okay. Jag är den enda i min bekantskapskrets som betalar för Spotify varje månad. Alltså det är ju verkligen en liten summa för att slippa den där skit. Ja, det var typ så jag tänkte. Fast jag såg upp mitt Spotify nu för jag blev så trött på det här med Joe Rogan. De försvarar ju Joe Rogan ju. Jo, jag vet. Även om de då lurvar till det. Ja, det är så. Varför kunde de inte vara solklara istället och bara bestämda? Det var så mycket enklare. De borde bara garvat. Ja, typ. Du bestämmer inte vad vi har på plattformen. Ja. Vi stänger inte av någon som inte har begått något brott. Vi tänker inte stänga av dig heller om du inte begår något brott i din musik. Nej, som hon säger där att
att de då rekommenderar inte sådant som är gränslandet tillåtet men olämpligt. Ja, jag tror jag lyssnar på kanske tre vänsterpoddar i månaden som är så far out, du vet, och det är så flummigt så att då får inte de finnas på Spotify då egentligen. Nej. Men det gör de ju uppenbarligen. Ja, vänster går alltid bra. Ja, det går alltid bra. Så är det ju. Men för det är återigen det här med monopolsituationen. Ja. Jag vet inte varför Daniel måste lägga in, för det, så är det ju på marknaden. I stort är det så att någon som utvecklar något kan ju komma på en ny idé, men då gör man ju ofta det i ett nytt bolag. Ja. För att bolagen ska vara tydliga för marknaden och aktieägare. Det kan faktiskt finnas viss internetstruktur som gör det väldigt svårt just nu. Därför att YouTube har ganska mycket trafik gällande just rörligt material. Mm. Om det skulle komma en ny stor... Jag tror inte internet skulle hålla för det faktiskt. Nej, men jag tror så här att det handlar ju också om att det blir synergieffekter naturligtvis. Om du har ett antal populära poddar och ett antal populära artister på samma plattform så ger ju de varandra trafik. Ja, det kanske så. Det är någonting till deras portfölj. Att nu har vi inte bara musik längre, vi har även poddar. Mm. Alltså, det är ändå ganska snart. Alltså ljud är ljud. Liksom. Mm. Men de rättar, därför att jag så här gammal som jag är känner inte till där med house och techno och sådana grejer, men så sprang jag på någon holländsk artist, tror jag, Armin van Buuren, någonting sådana heter han. Jättebra dunka musik. På Spotify, vilket fick mig att helt bara osökt gå in på YouTube och söka upp han där och hitta massa livekonserter med honom. Och det är helt sjukt bra videokonserter och bara titta på. Han står där och DJ-er. Men det här, då hade jag har hittat honom tack vare den ena över till den andra. Så de finns ju på något sätt på varandras händer och hjälper varandra omedvetet. Och det är lite så internet ska vara, tycker jag, att du går från det ena till det andra, att du hamnar liksom... Varför ska allt vara på ett ställe? Ja. Jag fattar inte det. Den här monopolkulturen tycker jag är irriterande. Men får jag fråga en sakfråga bara, som jag reagerar lite på. Hur gammal var du 1982? 1982, då gick jag i andra klass. Jag var väl typ 8 år då. Ja, då borde du rimligen veta vad housemusik är. Nej, jag är hårdrockare, vet du. Ja, jag ville bara så här påpeka att det är ingen ny grej. Det är liksom inget nytt. Alltså... Nej, jag början av 80-talet. Ja, AC/DC. Ja, nej, alltså samma här. Det är väl bara, ja. Ja, men alltså, elektronisk musik för mig, det har varit Richard Jonshoff-spåret, syntmusik. Mm. Det här med teknodans och hela den här biten som har öppnat en helt ny värld för mig. Sådär. Ja, okej. Men det är kanske en generationsfråga. Jag är något yngre än du. För mig var det tvärtom. Att jag tyckte det här, för mig, synt och dansband, det var ungefär samma kategori när jag växte upp. Det var något man lyssnade på liksom. Ja, det behöver inte diskutera. Nej, men det, precis. Nej, men det, jag tycker det finns mycket saker som är underliga i det, men det kan ha tekniska... Ja, sen är det teknisk och kostnadsfråga. Det är inte billigt att driva de här sajterna. Nej, exakt. För det är ju en anledning att vi kör på de här plattformarna är ju att det är ju omöjligt för oss att finansiera att lägga upp det själv. Egna, så att det når lika många. Ja. Det går ju liksom inte, va? Och det är väl därför vi avstår från att kräva royalties för våra... Än så länge. Men jag Rogan har ju fått 100 miljoner. Men det måste ju varit en engångsgrej då, så att han inte får någonting för varje tittare. Sen. Ja, sannolikt. Det kan jag tänka mig. Så att, men jag tycker det är mycket märkligheter här där man inte följer det som är, för jag är ju marknadsekonomisk fantast, kapitalist på det sättet att det systemet är oöverträffat när det gäller att utveckla nya idéer. Ja. Det är därför, om vi tittar på hela jorden, alla idéer, all vetenskaplig och teknisk medicinsk utveckling som har skett under de senaste 100 åren, alla kommer från västvärlden där det råder kapitalism. Mm. För det är bara där man är tillåten att tänka nytt och annorlunda. Mm. Men kapitalism är ju, eller jag säger marknadsekonomi därför att det betyder inte riktigt samma sak på engelska som på, som på svenska. Mm. Men marknadsekonomi är ju den ekonomiska formen av demokrati. Mm. Det är ju ganska enkelt. Ja, bojkott är väljarens, exakt, köparens. Ja. Alltså, precis, och där är man då fri att gå ut. Vad kallar man det? Garageföretag och så vidare. Alltså man börjar med i en väldigt liten skala, men idén är så jäkla bra så att den får då spridning. I ett kommunistiskt eller islamistiskt land, där slår de ihjäl dig eller låser in dig. Liksom. Mm. Där får du inte utveckla nya idéer, för de är alltid ett hot mot regimen. Ja. Så att,
Jag förstår inte varför inte internet kan följa marknadsekonomiska principer och ha konkurrens, olika bolag, flera olika Facebook, flera olika Twitter, flera olika, ja, det, på Spotify, det, musik finns ju olika tjänster, men jag fattar inte det. Ja, jag vet inte, finns det så många som är som Spotify? För Spotifys storhet är ju att du behöver betala en liten summa per månad och du har tillgång till i princip all världens musik. Och det räknas inte hur mycket du lyssnar eller så. Nej, utan, just det. Jag menar på vad heter Apple-skruttarnas plattform? Ja, det är Apples amerikanska. Ja, de har ju för övrigt separerat podcasts och musik. Ja, de har gjort det. Okay. Apple Podcast är en egen app. Det är smart. Ja, det är smart. Men hur som helst, där kostar det ju på musiksidan så kostar det ju per låt. Jaha. Du kan ju köpa dem så att säga. Mm. Jag tror inte att de, eller har de kanske utvecklat någon streamingtjänst? Jag håller ju inte på med den här äppelskrutts grejen. Det var så på Spotify ett tag också att du kunde köpa enskilda låt när de drog igång, tror jag. Att de, det minns jag inte, för då var inte jag född. Jo, det var jag, men jag kommer inte ihåg det. Ja, det kan ha varit, jag kan ha fel. Ja, precis. Nej, vi är inte insatt i de delarna, men i det stora hela så är det ju så, eftersom då en sån aktör som Trump inte har kunnat hitta ett nytt Twitter är ju ett bevis på att det inte funkar. Nej, det är ju monopol. Ja, det är monopol som globala monopol, och det är irriterar mig att det är på det viset. Mm. För så fort vi kommer bort från det läget, då blir det här problemet mycket mindre. Ja, för att idén med internet är så som jag själv brukar säga också, att internet är obegränsat stort. Mm. Får du inte plats på hemsida, men bygg den egen då. Mm. Och det är ju väldigt svårt med en egen hemsida, med tanke på att, ja, som du säger, det är ett monopol. Facebook och Twitter och andra stora plattformar har människorna fångad redan. Det finns, det är svårt att få dem att lämna. Eller svårt, det är bara att titta på, om jag lägger ut något på Jimmys Facebook som är till exempel en skärmdump på en artikel och en text, då går den som tåget. Liksom 1000 delningar på en timme ibland. Om jag lägger ut exakt samma inlägg fast med en länk till bara något så harmlöst som Aftonbladet, så går den inte alls. Mm. Därför att Facebook vill inte gynna andra länkningar till andra världar än sin egen. Nej, det är därför. Ja. Okay. Så att det är ju, de styr ju redan idag extremt. De vill inte styra bort folk från sin plattform. Så om du det är ännu mer monopoltänk. Ja. Ja, så om du skaffar en egen hemsida, om du använder Facebook som kanal där, då får du antingen betala sjuka mängder pengar för att få någon att klicka på din annons. Just det, annons, reklam. Eller bara se att det kommer att vara tre personer som ser. För det här är lite kul. Jag upptäckte när jag själv började drabbas av Facebooks idé om de algoritmerna som styr allting. Jag kunde ligga på en del av de sidorna jag administrerade, kunde ligga på sedan 800 000 besökare i veckan. Sen när Facebook började dra sina spakar, jag är nere på 2-3 000 på de sidorna. Vilket är, det säger en del om den makten de har att styra innehållet. Och det gör det ju ännu farligare att vi bara har monopol på de här områdena. Det är fruktansvärt. Jag fattar inte varför. Och det är ju det, i och med att de blir så stora så kontrollerar de ju nu också de som har servrar och så. Alltså hårdvaran som krävs här. Det är inte bara mjukvaran man dominerar, utan det är också hårdvara. För det var ju den här utmanaren till Twitter. De började ju starta upp, men då började alla serverbolag, eftersom Facebook och Twitter är stora kunder för dem. Då, när någon sa det, att ligger ni kvar där, då vet vi inte. Så då kastar de ut nyskapande. Så då blir det ju en diktatur på marknaden. Det var ju till och med, det finns ju ett exempel på när justitieministern stängde ner vår hemsida på Bahnhofs server. Det var en klassisk period. 2004, va? Just det, 2006 tror jag. 2006. Så det här är ju inte något nytt. Att man kan, men då var det politiker som agerade. Visst. Här är det liksom bara, det här är det bara marknadsaktörer. Ja, men de är också politiker, fast de är inte valda. Nej, men för de har ju det. Det är ju det som är problemet då, att de blir ju politiserade på något sätt med hjälp av aktivister som tar sig in. Eller då man har de woke. Ja, det här woke-grejen, att det finns ju pengar för dem att göra det här nu. Och det kommer ju säkert att finnas en framtid med att en liten del av marknaden är woke-kapital. Bara för att hålla den här massan nöjd. Fine, men det finns fler människor. Vi behöver inte bara vara full woke. Det finns andra kapital. Alltså, det är en liten åsiktselit som tycker så här idag. Och en massa studenter, för att de är inte mogna nog att fatta det här idioti. Nej, vänta bara att de ska börja betala hyran på sin egna lägenhet och köpa sin egna el och så vidare. Ja, alltså, det kommer gå fortare än det gjorde för 68-vänstern. Absolut. Ja. Alltså, de här woke-människorna kommer ju vara förnuftiga människor fortare än Göran Skytte blev det. Oh ja. Ja. Har vi löst världsproblemen? Ja, precis. Vi är uppe i 1,12, så att det känns som... Alltså, jag har i alla fall gått igenom alla de aspekter jag tyckte var intressanta. Ja, det var ju lite ditt ämne det här, Dick. Eller, det var ju allas ämne, men jag menar...
du får ändå ha slutordet på om du tycker att vi har penetrerat. Jo, ja, men jag tycker vi har tagit upp många aspekter som jag inte har sett i andra diskussioner och mediasammanhang och som jag tycker är väldigt väsentliga. Mm. Jag ska säga en sak direkt riktat till Erik också, att jag ber om ursäkt för alla de gånger som jag har gnällt på dig för att jag tycker du slänger in för lite jinglar i fredagsavsnitten. För du har ju aldrig kommit ihåg det här att man kan slänga in jingle lite här och var för att få lite luft och lite liksom struktur på det hela. Och gissa vem som inte heller har gjort det idag. Mm. Vet du vad jag tror det beror på? Jag. Mm. Det är fredag. Det är för att det är fredag! Då kör vi jingle på det. Jag hade nu varit det genast mycket. Ja, nu kom vi på det. Riktigt kändes vi på det. Ja. Oh, vilket upplättat program det blev. Det var ingen som satt och somnade helt plötsligt. Nej, men vad bra. Hörrni, ni, det är fredag och det betyder att Roger här ska gå och knäppa upp en kall läsk. Så lätt det kanske är. Och jag också, och du också Dick. Ja. Och vi ska ha en fantastisk helg. Men det ska framförallt ni ha. Tack för att ni lyssnade och tittade. Trevlig helg! Hej!